15:28 eller 14:24. Vi springer 7 till 8. Vad händer? 8 kilometer. Cirka 4 gånger per vecka. Ungefär hur lång vi springer hon på ett år. Så på ett år har vi 52 veckor. Så har jag till exempel kan ta 7 kilometer först då. Multiplicera med 4, multiplicera med 52. Och det här är ungefär, nej inte lika men, 28 multiplicerar med 52. Och det här är ungefär 30, om jag höjer den och sänker den, 50. Så det blir 1500 kilometer. Så cirka då, 1000. Men om hon springer 8 då, 4 multiplicerar med 52. Så har vi 32 multiplicerar med 52. Nej, är lika med. Inte ungefär. Det här är lika med. Jag förstår. 52 är lika med. Om jag sänker den och höjer den, vad blir det då? 30 multiplicerar med 55 då. Så får vi 1650 kilometer. Så mellan, jag skulle kunna att det är mellan 1500 och 1650 i alla fall. Men i er bok så har de skrivit cirka 1500. Vi följer väl det, men de har använt 7. När man använder också 8, så det kan jag tänka att det är mellan dessa två värden som vi har fått.